Tack ska ni ha. Otroligt trevligt att så många ville komma och lyssna på oss. Det är alltid roligt att vara här. Jag känner igen en hel del ansikten. Det är ju kul att det är återkommande investerare. Vi ska prata om Immunovia, beskriva vad vi är och vad vi är någonstans. Jag kommer poängtera vissa intressanta rörelser som har hänt det sista halvåret naturligtvis. Carl kommer att hjälpa mig med en del av presentationen och tala om tekniken, studierna och resultaten där, men framförallt de reaktioner vi har fått från experter runt om i världen på de resultat vi har haft. Så låt oss börja då och beskriva bolaget och varför vi gör vad vi gör och hur vi har tänkt ta oss till marknaden. Leland Hartwell sa redan för länge sedan att det viktigaste som kan hända i cancervården skulle vara om man med blodprov kunde hitta cancer tidigt. Det här var innan det fanns riktigt bra teknologi för att göra det kanske. Men nu är vi där att det går teknologiskt sätt att göra det. Och det är ju vi är ett av de bolag som är med i det racet att göra det här till en verklighet. Och varför är det så otroligt viktigt i just pankreascancer? Ni har hört mig tala om det tidigare. När vi träffades första gången, en del av oss, så var pankreascancer den fjärde största cancern när det gäller antalet döda människor per år. Nu är det den tredje största. Förra året så passerade pankreascancer, bröstcancer i antal människor som avlider i cancer per år. Va? Det är alltså den enda cancer som ökar i antal per år. Och det beror ju då på att det finns idag inget effektivt sätt på marknaden att hitta den tidigt. Och hitta den tidigt är absolut nödvändigt för att kunna behandla patienterna. Man har idag, som ni vet från tidigare prestationer, att när man får diagnosen idag så är medianöverlevnaden, de som överlever på 5 års sikt, ungefär 5-6% någonstans. Men om man kunde hitta den tidigt, det stadie som heter stadie 1 och 2, så skulle man kunna få upp överlevnaden till runt 50%. Och det är liksom hela idén med det här. Som ni ser, siffran från USA, det här är vad man tror i år i antal personer som kommer avlida i USA i pankreascancer. Och där har man då passerat bröstcancer. Varför myndigheterna nu sätter så stort fokus på pankreascancer är också, för det finns prognoser som pekar på att den kommer bli nummer 2 inom 3-5 år. Va? Den kommer passera koloncancer, alltså tarmcancer också. Så det finns ett stort intresse, ett stort tryck just på att göra någonting åt det här, vilket är bra för oss. Och cancern utvecklar sig under en lång tid, men från det att den börjar hamna i första stadierna och fram till att man idag får diagnosen, så finns det ett ganska långt fönster där det skulle vara möjligt då att hitta den tidigare. Va? Så hela idén för Immunovia hoppsan, är att flytta den knappen, eller flytta diagnosen in här, för då kommer vi hamna i ett läge där cancern är möjlig att behandla i stadie 1 och 2 som det kallas. Och hur viktigt detta är, jag har fått frågan tidigare, kan man verkligen göra någonting om man hittar den tidigare? Och vi har nu data från Japan som jag tänkte visa här. Det här är 20 års information i Japan över genomföra operationer i olika stadier. Så på ena axeln har ni här procent som överlever och här har ni tid då efter operation. De som behandlas i sent stadie, de hamnar i sån här överlevnad, 4-6% som vi vet, va? Och det är de allra flesta. Men de har hittat tidigt och lyckats operera då i ett tidigt stadie, får en överlevnad på upp till 50%. Och det är det vi har sagt tidigare baserat på lite mindre studier. Här är stora antal patienter som har genomförts under 20 års tid. Det är alltså ett totalt tydligt bevis på att kan man hitta dem tidigt och genomföra operation, så får man en mycket högre chans att överleva. Det är ingen tvekan om det. Bolaget då, styrelsen, har ni sett, tror jag, de flesta av er. Carl Barbeck, ordförande. Patrik Dahlén är tidigare vd för Daco, som är ett av världens tre stora cancerdiagnostikbolag, nu ägt av Agilent i USA. Åsa Hedin har varit i ledningen för Gambro och Elekta. Och Anki som är här idag, pratar om Sensogen, är startup vd får man säga. Med lång track record i det området. Ledningen har vi stärkt ytterligare sedan vi träffades senast. Vi har nu, förutom mig själv, och jag har en bakgrund för oss som inte känner mig från Pharmacia Biotech, GE Healthcare, men också som global marknadschef för Daco tidigare. Som är då, som jag sa, ett av de stora cancerdiagnostikbolagen. Rolf Fernström har varit med oss hela tiden, han är vår CSO, han var tidigare
forskningschef och CSO, Chief Science Officer på hela DAKO i 7 år, jobbar nu med oss. Vi har Laura Kerika som är vår sälj- och marknadschef, kommer från Ferrings diagnostikbolag som heter Eurodiagnostica. Vad vi har lagt till sen vi träffade sig är att vi har en produktionschef med lång erfarenhet både från läkemedelsproduktion och diagnostisk produktion som nu tar ansvar för vår produktionsdel som vi har investerat i sen vi träffade sist också. Så vi har ökat kapaciteten dramatiskt kan man säga med en robot till som klarar upp till 500 000 tester per år. Så det här är viktigt för oss att fortsätta bygga bolaget. Låt oss prata nu om hur vi tas till marknad och innan vi går in på studieresultat. Och den högra delen av bilden här, den visar ju den dagens behandling, dagens diagnostik som man använder när man får in patienter som har tydliga symptom som skulle kunna vara pankreascancer, ofta då i ett sent skede. Man har tillgång till endoskopiskt ultraljud, MR och magnetröntgen, viss form av CT och endoskopiska metoder. Och det här gör man då för att fastställa om det är en cancer eller något annat. Och resultatet idag är 80-85% inte möjligt att operera för sent stadium. Överlevnad 3-7 månader i median. Och 15-20% beroende på land är möjligt att operera. Men även i det läget så opererar man idag i ganska sena stadier. Så att hela vår idé är ju att se till att fler patienter kommer in i det här befintliga sättet att hitta cancern och visa var kirurgen ska operera någonstans mycket tidigare. Och då gör vi det genom att fokusera på grupper som har betydligt högre risk än andra att drabbas av pankreascancer. Framförallt har vi då som första mål tidigare och även nu fokuserat på de som har någon slags ärftlig benägenhet att få cancer, det vill säga oftast de som har nära släktingar som har drabbats av pankreascancer. Då har man upp till en, i vissa fall 30 gånger högre risk att få pankreascancer. Det här utgör ungefär upp till 10% av de totala antalet patienter som får pankreascancer. Alltså det är en viktig grupp för den är nåbar och därför har vi fokuserat på den först. Vi kommer fortsätta naturligtvis att penetrera den som första prioritet. Men sen har vi den stora möjligheten att angripa de som kallas då sporadiska, alltså 90% av fallen egentligen. Och det är ju då så att man kan inte testa alla människor av samhällsekonomiska skäl, det är för låg incidens. Så man måste ha ett första, vad ska vi kalla filter, vilka ska väljas ut för noggrannare testning. Och då har det nu varit, vi har vetat hela tiden att det här är vårt stora mål på sikt. Men nu har det visat sig, jag ska prata mer om det, att den här diabetesgruppen, alltså personer över 50 år, som får sin första diagnos av diabetes har 8 gånger högre risk att det faktiskt är en pankreascancer som utvecklas. Och det där intresset för det från samhället, myndigheter, kliniker och annat har ökat dramatiskt det sista året här. Vilket är väldigt bra för oss. Man kan säga att hela den marknaden har flyttat sig mot oss i tiden. Vilket utgör en stor möjlighet för bolaget. Så det där är jätteintressant. Och sen har vi även när vi nu diskuterar med de key opinion leaders, alltså viktiga pankreatologer i världen som är våra rådgivare och som vi samarbetar med, så har de identifierat att de skulle gärna vilja använda det för en ytterligare en grupp faktiskt. Och det är då en person som kommer med vaga symptom, magont, som skulle kunna vara pankreascancer, kommer till gastroavdelningar eller även till primärvården, så är det ett fåtal av dem som har pankreascancer. Problemet är att det tar upp till 6-9 månader innan man får rätt diagnos. För de som faktiskt har cancer. På 6-9 månader kan man gå från opererbar till icke-opererbar. Vilket är ett stort problem. Så de skulle vilja använda testet i framtid. Också för att utesluta pankreascancer direkt när de kommer dit. Så det är en möjlighet som vi inte hade tänkt på tidigare. Men som våra key opinion leaders har pekat på. Så vi ska titta på den också i framtiden här. Så det där är vad vi är. Och sen har vi tidigare talat om storlekarna. De stämmer. Det är ungefär 200 000 individer i Europa och USA när det gäller de här ärftliga gruppen. De bör testas 2 gånger om året. Sen har vi de här diabetesgruppen, den stora då. 3 miljoner nya personer över 50 som får diabetes i Europa och USA varje år. Skillnad mellan de här två grupperna är att de ärftliga behöver testas livslångt från sig 45 år, 2 gånger om året. Medan diabetespatienterna
bör testas under 3 år. Det är nu helt klarlagt att om man får cancer så kommer den i median ungefär 1,5 år efter diabetesdiagnosen. Efter 3 år är risken relativt låg igen. Så man behöver testa dem i 3 år. Det har kommit nya data på det här och så visat så är det. Och det har också lett då till ökad intresse. För det här möjligheten att göra något genom att testa de här i 3 år så kommer man åt en stor del av de sporadiska så att säga. Vi har varit och pratat med myndigheter i USA för att validera lite eller diskutera olika möjligheter. Och då fick vi bekräftat att våra uppskattningar av det här är faktiskt i underkant. Bara i USA är det 1,4 miljoner enligt National Cancer Institute som över 50 drabbas av diabetes. Så att det finns ett stort intresse för den marknaden. Sen nämnde jag det här med vaga symptom då. Det här har jag visat tidigare. Det här är hur ska man prissätta sånt här test. Och vi har ett studie och det har gjorts för ett antal år sedan en hälsoekonomisk studie. Och den är gjort enligt konst alla regler som visar att det är samhällsekonomiskt försvarbart upp till en prisnivå på ungefär 1000 euro, 9000 kronor för de här två grupperna. Då håller man sig under den nivå som man anser försvarbart för den effekt man får. Jag kommer inte gå in i detalj. Den här finns faktiskt publicerad i Journal of Cancer. För det är en av de första hälsoekonomiska studier som har gjorts i det här området. Med komplexa tester. Men det ger en indikation om att en rimlig prisnivå ligger någonstans mellan de här nivåerna. 400 till 1000 euro. Och vi har då räknat med ungefär 600 dollar, 500 euro. Och det stämmer också med USA. USA har ett helt annat system. De har tidigare betalt betydligt mer för den här typen av tester, men deras system är på väg mot de europeiska nivåerna, så vi räknar med en realistisk prissättning runt 500-600 dollar. Och om man då räknar på de storlekarna som vi har pratat om, de ärftliga gruppen 200 000 på den här prisnivån, så är det ungefär en marknad på 2 miljarder i Europa och USA, oräknat resten av världen. Samma sätt, diabetesgrupperna, här räknar jag konservativt då, det är ju egentligen 9 miljoner möjliga tester per år. Va? 3 miljoner nya patienter varje år och i 3 år ska de testas. Det betyder att det varje år är 9 miljoner patienter som borde testas. Nu räknar jag lite konservativt i den meningen att jag säger att okej, låt oss räkna på ett test per år i 2 år istället för 2 test per år i 3 år. Det är ändå en marknad på 30 miljarder som är möjlig. Om man skulle penetrera den helt naturligtvis. Så det är en väldigt, väldigt intressant affärsmöjlighet. Sådär, låt oss prata då om det här accelererade fokuset på diabetesgruppen. Det finns en hel del drivkrafter om det. Som jag berättade tidigare så har i USA redan för 2-2,5 år sedan Obama lagstiftat om att National Cancer Institute och andra måste fokusera på pankreascancer. By law så att säga. Det har lett till konkreta initiativ som är på väg. Det har ytterligare underlättats av att Obama och Biden, vicepresidenten, i januari i år annonserade ett enormt program som de kallar Cancer Moonshot. De försöker associera till Kennedys tal om att komma till månen och så vidare. Och skapa ett system. De säger att det finns teknologier nu för att radikalt förändra cancervården från en dödlig sjukdom till en kronisk, så att säga, en möjlighet att leva med. Och då vill de fokusera både forskningen, myndigheter och bolag tillsammans och spendera initialt 1 miljard dollar på att dra igång det här. Va? Och i första meningen på den där satsningen så nämns early detection, tidig detektion. Det driver också på. Va? Och sen har vi då diabetesexplosionen i sig. Så att det finns flera nivåer och dessutom så när man diskuterar med försäkringssidan så finns det faktiskt en fördel med diabetessidan för det är väldigt tydligt vem som är kan komma i fråga när det gäller att prova cancer. Nämligen det är väldigt tydligt om man har en diabetesdiagnos. Det ser de som en fördel. Så det här har lett till att det skapas, som vi har pressreleasat om, stora konsortier bestående av myndigheter, stora cancer- och diabetescenter som nu vill jobba med det här på ett mycket strukturerat sätt. Och det finns då möjligheter att utnyttja det här och vara med på det för bolag som har lösningar som hittar cancern i ett tidigt skede. Och det finns inte så många som har lösningar på det. Men
man måste också lösa förhandling på ett bra sätt. Och där pågår den diskussionen. Okej, så slutklämmen, diabetesmöjligheten har funnits hela tiden, men den har flyttat sig tiden mot oss. Och vi har en unik möjlighet att ge oss in i det här på ett kraftfullt sätt och köra det parallellt med den ärftliga delen. Så hur jobbar vi då med marknadsprogrammet? Jag har tidigare pratat om vikten av key opinion leaders, de viktigaste pankratologerna som finns på marknaden. Vi har ju lyckats ganska bra med det. Vi har pressreleasat en del av dem. Jag ska summera vilka personer det är. Och varför är de viktiga? Jo, de har ett inflytande på inte bara är de första kunderna, utan de är också de som sätter nationella guidelines så småningom. Det är de som nationella guidelines, när man väl kommer dit, som är ett slutmål för bolaget. Det är det, så då blir det ju tvingande i princip för sjukvården och användare ett visst sätt att jobba på. Det är dit man vill komma in till sist, som sista mål, så att säga, som största mål. De är dessutom rådgivare eller advisors till försäkringsbolagen när de ska ta sina beslut. Så det här är jätteviktigt att ha med sig. Därför har vi fokuserat mycket på det. Diskussionen med de största försäkringsbolagen fortsätter och löper på. Mycket viktigt att sköta det parallellt med att man bygger sina studieprogram. Vi har en riktigt bra utveckling på samarbete med patientorganisationerna. Vi har tidigare talat om PanCAN US, som är den stora patientorganisationen. Vi fortsätter jobba med dem. Vad de har lyckats med under det här året är att skapa en koalition över hela världen med 54 stycken patientorganisationer, varav den svenska är här idag. Där. Och vi har ju sedan dess, tycker jag, fått ett extremt bra samarbete, inte bara i USA men även i flera andra länder, vilket underlättar väldigt mycket när vi jobbar tillsammans med att förändra vården. Jag tror att det stämmer att tidig detektion är det absolut högst prioriterade för patientsidan och för bolaget. Ja. Och det hjälper ju om vi jobbar tillsammans om det. Och det är en väldigt stor kraft i den här organisationen. Så det är viktigt. Det är några nyheter. Jag nämnde det här med key opinion leaders. De är kopplade till kunder, naturligtvis, till betalare, till patientorganisationer. De som nu jobbar med oss är officiellt allihopa som är pressleasare. Mount Sinai är ett jättestort sjukhussystem i USA, i New York. Det är Knight Cancer Institute, som vi har pratat om tidigare. Det är världens mest välfinansierade center för tidig detektion. Det var Brian Drucker som fick $1 miljard i donation för att jobba med just tidig detektion och valde att jobba med oss. Vi har University of Liverpool som är ledande i Europa när det gäller just den här ärftliga gruppen. Vi har den europeiska pankratologorganisationen som samlar alla viktiga pankratologer i Europa. Vi har Karolinska nu, där chefspankratologen Marco Del Caro är vår vetenskapliga rådgivare. Han har också, jag kommer inte mer till honom. Vi har University of California, San Francisco, där en av våra advisors kommer ifrån, som har ett stort inflytande i USA. Jag ska visa mer på nästa bild varför hon är viktig. Vi jobbar med Verona, som är en av de tre center i Europa som gör flest operationer. Vi har University of Michigan, som är en av de 11 tunga center i USA som jobbar med de här ärftliga, som man måste få med sig först. Så att det här med key opinion leaders är jätteviktigt. Och vilka har vi då valt som våra advisors? Det är då professor Margaret Tempero, som är då chef för pankreasvården i San Francisco. Men det viktigaste med henne är att hon är ordförande i den grupp i USA som sätter guidelines för pankreascancer. Okay? Det har hon varit de sista 15 åren. Mycket respekterad. Hon har dessutom sitter i ledning för hela onkologorganisationen i USA som heter ASCO. Hon var ordförande för den där, president för den. Alltså en väldigt tung person. Så vi är väldigt, väldigt glada att hon är mycket, mycket intresserad av oss och hjälper oss aktivt i vårt arbete. I övrigt i USA så har vi då rekryterat Diane Simeone, som är chef just för Michigan. Michigan, som jag sa, är ett av de 11 tunga centren i USA när det gäller pankreascancer. Också ett stort inflytande på National Cancer Institute och så vidare. Mycket viktigt. När det gäller Europa så är det då Marco Del Caro som är ansvarig för pankreasvården på Karolinska sjukhuset. Och det viktigaste, det är bra med Karolinska, men det viktigaste med honom är att han är djupt inblandad i och leder arbetet med 18 olika sjukhus i Europa när det gäller guidelines för de här riskgrupperna på europeisk nivå. Det är bra för oss. Det har varit ett kriterium att få den typen av personer med. I Europa så anses han då vara en av de unga, under 50, pankratologerna.
det finns en äldre generation då som är viktig, för de är de som i princip accepterar de här guidelines som föreslås av den yngre generationen. Och i den tillhör professor Aldo Scarpa, de tunga personer. Han jobbar då i Verona, ett av de här center som gör mest operationer. Så det här är en väldigt starkt uppsättning nu. Och det är inte helt uppenbart hur man skapar det här, men de är väldigt engagerade och hjälper oss praktiskt med kontakter, med öppna dörrar, sätter hjälpa oss med design av studier och så vidare. Och de har ju som sagt ett stort inflytande. Det är mycket bra. Som avslutning på den här sessionen då tänkte jag bara visa vad vi gör. Vi har jobbat genom retrospektiva studierna som Carl kommer tala om. Vårt mål är, som jag sagt tidigare, att under nästa år, 2017, vara klara med akkreditering av vårt laboratorium och ha genomfört de aktiviteter som behövs för att det akkrediterade labbet i USA, som redan har vår teknologi, Knight Diagnostic Laboratories, kan leverera i USA till out-of-pocket-betalande kunder. Och parallellt med det så är vi redo då att under slutet av året eller början nästa år köra igång prospektiv studie på den ärftliga sidan som är planerad med de här centerna. Nu finns det då en möjlighet att flytta upp den diabetes-sidan och genomföra de stora prospektiva studier som behövs där om vi lyckas bra de här konsortiediskussionerna. Så det är en accelererad möjlighet som har öppnat sig för bolaget. Och det ska ju i slutändan leda då till reimbursed sales, alltså försäljning som betalas där patienterna får ersättning av försäkringsbolag. Så det där är planen framåt. Och med det tänkte jag lämna över kort till, eller en stund till Carl här för att tala om resultaten och reaktioner på hur de har presenterats. Tack ska du ha, Mats. Jag har ju tidigare berättat lite grann tillsammans med Mats om teknologi. Allt det Mats berättar nu är ju beroende på att vi har en test som levererar tillräckligt bra data, självklart. Och jag ska inte gå in i detalj på det här för att det är lite overkill. Men detta är värdekedjan, kan man väl säga, för att ta och sätta upp den här testen som vi har. Det här ser då lite komplicerat ut, men det svaret som vi ger klinikerna är i princip ja eller nej. Och det brukar de flesta förstå. Och det som vi har skyddat då, det är... Oj, det var... Gjorde jag samma som... Det är... Det vi sätter på chippet, det är antikroppar som kan få tag i en rad biomarkörer. Det är... sättet som vi räknar ut om en patient har pankreascancer eller inte. Och självklart är det de proteinerna, den signaturen som vi har pratat om, som är prediktiv, som vi också skyddar. Så att här har vi blockerat hela den här kedjan med patent, och vilket gör då att vi har en affärsmodell som vi vågar tro på, även tekniskt. Jag kan gå in på det här sen efteråt vid minglet om ni är intresserade av exakt hur vi gör. Det som jag tänkte fundera eller ge ett par minuter på bara är data som egentligen inte har visat så mycket innan. Detta är den kinesiska studien som vi gjorde, och jag kommer att visa några sådana här siffror till er. Som ni såg tidigare så delar man in pankreascancer i 4 stadier, och det här båtar vi vill vara. Kan vi detektera det här, så har vi då möjlighet att förlänga överlevnaden faktiskt upp till 10 gånger på 5 års sikt. De här siffrorna här nere, de indikerar hur bra testet är. Och detta är de första datan vi fick, och den här är något år, två år egentligen, det tar ett år att publicera den, så att den har precis kommit ut. Om det står en etta här så är det perfekt. Då är det 100% noggrannhet. Och alla diagnostikbolag som säger att de har 100% ska ni misstro av det enkla faktum att biologin är inte 100%. Men allting över 0,9 anses excellent. Och då satte vi i bolaget vår egen nivå och sa att vi måste upp till minst över 95. Och de här första datorna bygger på ganska få patienter, men det indikerar i alla fall att här är någonting. 0 över 8 brukar man säga att det är bra, men vi vill ju inte vara bra, vi vill vara över 0,96. Men vi var på rätt väg. Vi gick då vidare och gjorde en väldigt, väldigt stor studie som vi tidigare har pratat lite löst om. Den sydskandinaviska, tror jag sa. Vi ville inte berätta att det var Herlev i Danmark som var vår
förrän vi hade berättat för dem. Tycker jag är ganska trevligt. Så återigen då, stadie 1. Här är många patienter. Statistiken är klockren. Och som ni ser, om vi går, jag kan titta på de här, det vi kallar ögongodis. Så ser man här att detta är normala, alltså friska patienter, och detta cancerpatienter. Och bara genom att titta på det behöver man inte vara bioinformatiker för att se att vi kan skilja upp dem. Här är ett annat sätt att representera det. De normala eller de friska är de egentligen. De här är också normala även om de råkar vara sjuka. Men det som är intressant om vi tittar på den här kurvan då, så ligger vi alltså med noggrannhet på 96%. Det är ingen i världen som kan slå oss på det faktiskt. Och det kan jag säga som ren forskare. Vi brukar inte överdriva, men det kan faktiskt göra. Och det är ju jätteroligt. Nästa steg då var ju att i den här studien så tar vi fram då en liten biomarkörsignatur. Alltså 20-30 proteiner som susar omkring i oss, i blodet. Och vad vi gjorde då, det var att vi gick över och gjorde en studie i USA på västkusten tillsammans med Oregon Health and Science University. Och målsättningen med den var ju att testa i en helt annan population av patienter. Vi säger kaukaser allihop, men vi har precis visat att i Asien fungerar det alldeles utmärkt också. Nu ska inte jag gå in på alla de här datorna, men återigen så tittar ni här borta. Det är det vi är intresserade av, va? Stadie 1 och 2. Och tittar vi här nere då så ser ni återigen, det är samma siffra men det är en helt annan population. Det här kan man bli lätt lyrisk över som klinisk forskare. Därför att ofta brukar det här droppa ner då, men det gjorde det inte. Så 96%. Tar vi alla stadier så ligger vi på 98%. Här borta då, den amerikanska studien, som ni ser så ligger vi på mycket, mycket höga. Så allt det som Mats säger och som vi säger från marknadssidan baserar sig på de här studierna. Vi har gjort 7 stycken studier nu. Och eftersom min tid börjar ta slut så tror jag att jag lämnar över det sista till Mats. Ja, förlåt. Ja, jag tittade på Adam där som visade 5 minuter. Jag var inbjuden till American Association for Cancer Research i Orlando i maj och visade de här datorna. Och jag har gett flera hundra sådana här keynote speaks. Men det här måste ju vara, det var nästan religiös hallelujah-stämning. Till och med key opinion leader stod upp och sa, det är så här vi vill ha det. Sen körde vi samma prestation i Glasgow för den europeiska och fick ungefär samma reaktion. Så vi ligger väldigt bra, och detta är ju forskare som ser det här. Och det är därför vi har väldigt lätt att få tag på de här key opinion leaders. Okej, som avslutning tänkte jag då säga några ord om vad är det för milstolparna som ligger framför oss. Och pipelinen. Vi har ju också tidigare sagt att vi jobbar med lupus, och det gör vi. Vi har ju ett team som är fokuserat på det, tack vare att vi fick ett Vinnova-bidrag för att göra det. Och som vi tidigare sagt så är det här ett svårt problem för klinikerna i det området att skilja på olika autoimmuna sjukdomar. Och vi håller på att slut för en studie som ska visa om vi kan skilja på de vanligaste, nämligen SLE, RA, vaskulitis och Sjögrens syndrom. Vi hoppas kunna redovisa resultatet från den studien under kvartal 4 i år. Så det ser vi fram emot, en pipeline. Övrigt, när det gäller milstolpar, vi ser fram emot att dra igång out-of-pocket sales under 2017, andra halvan tror jag det blir. Prospektiva studier ska starta. Vi för reimbursement-diskussioner parallellt och har siktat mot full reimbursement 2020. Vi kommer fortsätta fördjupa patientgruppsamarbetet och key opinion leader support-programmet. Det kommer synas i takt med att vi pressreleasar olika samarbeten på olika sätt med viktiga cancercenter som är de första kunderna och viktiga i sina länder. Vi bygger redan nu vår säljorganisation. Vi har rekryterat de 2 tyngsta positionerna i Europa och USA som kallas Market Access Directors. De börjar den här veckan och är i Lund just nu medan jag är här. Så det drar igång. Det är väldigt viktigt att hitta rätt personer för de här marknaderna, och det har vi gjort definitivt. Och sen så är det så att vi får intressanta förslag och folk som är intresserade även utanför våra
prioriterade marknader i USA och även i Asien. Och i vissa fall är det här privata organisationer, sjukhussystem och så vidare som vill föra in det så fort det bara går. Och det kommer vi naturligtvis att se om vi kan göra då i parallellt med USA och Skandinavien och Tyskland som är våra första prioriterade marknader. Diabetes då. Här vill vi göra en konfirmatorisk retrospektiv studie, det vill säga visa att det här funkar i personer som har diabetes versus personer som har diabetes och får cancer. Men det viktiga är det här som jag har sagt att det finns stora konsortier som är på gång och att utnyttja den möjligheten att få den stora nödvändiga prospektiva studien i det området som med en riktig stor projekt som behövs för att få reimbursement i det jätteområdet. Att haka på och vara en del av de konsortier som byggs där nu är jätteviktigt. Och det hoppas vi då kunna göra mycket, mycket tidigare än jag ursprungligen planerade, nämligen redan nu. Va? Föra då reimbursement-diskussioner vidare även i det området. Vaga symptom kommer vi lägga lite efter där, men vi jobbar vidare på att definiera exakt hur det ska användas och vad kraven är då och hur snabbt man kan föra in det i det området. Så det är det, va? Och som jag sa, autoimmunitet siktar vi på att ha ett resultat i år om vi ska investera vidare i. Vad har vi? Var är vi någonstans? Jo, vi har ett test som är absolut outstanding globalt som Carl pekar på. Det är dessutom validerat nu med den amerikanska studien. Det betyder att det fungerar på ett oförändrat sätt i en helt oberoende studie. Va? Det är en stor milstolpe som tar ner den tekniska risken radikalt. Och det var det som uppskattades också av investerarna under det här året. Vi har en marknadsintroduktion som är igångdragen, programmet för den hereditära risken. Vi har den stora möjligheten på diabetes som är egentligen toppbudskapet idag här. Och vi kommer att fortsätta att jobba på med Key Opinion Leader-nätverket och bygga det steg för steg som ni kommer se ett antal nyheter när vi är klara med avtal med respektive center och Key Opinion Leader. Målet, reimbursement, att få betalt, är bra. Det andra, att bli nationell guideline i respektive marknad. Det är det vi strävar mot. Så visionen är att bli den globala standarden för pankreascancerdiagnostik. Det är bolagets vision. När vi har nått dit så kommer vi alla i det här rummet vara väldigt nöjda och glada. Tack så mycket. Frågor?